Betaljätten Klarna har visat sina rosa kort för första gången sedan noteringen den 10 september och faller på Q3-rapporten. Med oss för att diskutera Klarnas rapport är Rodney Alvén på Halvarsson och Halvarsson. Välkommen. Tack så mycket. Rapporten slår analytikernas estimat, ändå faller de på börsen. Varför tror du att det är så? Till att börja med har vi ett surt börsklimat, så hela börsen är ju ner. Och det är särskilt olyckligt om du rapporterar siffror som inte riktigt faller i smaken, så blir fallen ofta mer dramatiskt. Nu är det 10% ungefär. Men du kan säga att det är egentligen samma story som har gällt de senaste åren. Det vill säga, Klarna växer väldigt mycket på intäktssidan och de växte bra nu också, 31%. Samtidigt så äts hela intäktsökningen upp av ökade kreditförluster. Men sedan noteringen har de ju fallit över 25%. Vi ska få upp en kursgraf här. Var noteringspriset för högt, tror du? Ja, man kan säga att det är lite tidigt att säga, men det är klart det är alltid olyckligt att få en sån här dålig start. För ofta så sätter det här sentimentet i sig ganska länge. Och nu har vi då en första rapport och man brukar ha som en huvudregel att den första rapporten efter noteringen ska vara väldigt bra. Så att du sätter sentimentet. Och nu har man en rapport som uppenbart inte faller marknaden i smaken. Så det här kommer man nog förmodligen få tvingas leva med ganska länge. Ja, men Sematkovsky beskriver ju kvartalet som fenomenalt. Vad tror du han menade med det? Ja, fenomenalt kan ju vara, det kan betyda massa olika saker. Det kan vara fenomenalt uselt. Men vad han menar vet jag inte riktigt. Men jag tror att det är ändå så att affären växer. Det gör den. I så mått att de får in fler kunder. Intäkterna ökar som sagt på ett bra sätt och så vidare. Så det är klart att det är bra. Sen så äts ju hela den förtjusningen upp då när du kommer till kreditförlusterna. Kosten tycker jag också man håller i bra schack. Så jag ska i den då liksom isolera dilemmat till kreditförlusterna. Om vi ska prata om det som alla vill att vi ska prata om då. Klarna har inte varit lönsamma sedan 2019. Varför är de inte lönsamma? Ja, du kan säga under de första åren där så var det en ganska dålig kostnadskontroll. Det var det. Och det har de kommit till rätta med tycker jag, när man tittar på siffrorna i alla fall. Så att där är inte egentligen grundproblemet. Utan det som har varit problemet de senaste åren det är att kreditförlusterna har accelererat på ett väldigt oroväckande sätt. Och utan att jag i detalj kan redogöra för liksom statistiken så förefaller det som att det här problemet har accelererat sedan man gick in i USA. Men en bank som inte går med vinst, det här är ett techbolag, de växer ju jättemycket. Är det så viktigt att visa vinst? Det är ju tillväxten som ändå är det centrala. Ja, det är en väldigt bra poäng och det är ju många tillväxtbolag som inte tjänar pengar. Men då investerar du väldigt ofta i tillväxten. Alltså ta ett sådant bolag som Spotify som inte tjänar några pengar på många år. De kunde visa att i deras mogna marknader tjänar man bra pengar. Och när det gick in på nya marknader så investerar man där i tillväxten och det kan man köpa. I det här fallet så är det ju lite mer komplicerat därför att en av de viktigaste kärnkompetenserna för då ett kreditmarknadsbolag är att man så att säga har koll på kreditförlusterna eller kreditkvaliteten. Och där finns det en del frågetecken. Finns det ett samband mellan höga kreditförluster och hög tillväxt? Ja, alltså i viss mått. Och det som är positivt tycker jag nu i den här rapporten det är att man faktiskt ökar transparensen kring kreditkvaliteten. Jag tycker den har varit ganska undermålig tidigare men jag tycker man har tryckt undan det där ganska mycket. Men nu är det så att de har gått in i ett nytt område som kallas för Fair Finance där man lånar ut på lite längre tid, typiskt sett 12-24 månader. Och då har man en redovisningsmetod som jag tycker är lite udda. Är att man tar en kreditförlustprovision när man tecknar avtalet, när du ger ut lånet. Då tar du hela kreditförlusten och sen så ska intäkterna komma över tiden då, säg 12-24 månader. Och man tar bara 30% av intäkterna typiskt sett första kvartalet. Jag vet inget annat bolag som redovisar på det sättet. Och det här problemet med höga kreditförluster fanns ju även innan Fair Finance. Men det är klart att nu växer det väldigt snabbt. Och vad man försöker visa i rapporten det är att ökningen av kreditförlusten kan till viss del hänföras till den här nya produkten Fair Finance. Och då kan du säga att du länkar tillväxten till kreditförlusterna. Men om man då försöker förstå det här så vi vet ju inte om de gör rätt antagande på kreditförluster, det vill säga gör de för låga kreditförluster eller för höga. Gör de för höga kreditförluster då ska man ha återvinningen framöver och då kommer det här komma tillbaks i böckerna och då kommer de börja tjäna pengar. Men vi vet inte, så att de skulle behöva ytterligare förbättra transparensen kring den här produkten, hur man redovisar det. Sen så för också vd:n då ett resonemang kring att de är ganska ensamma om att redovisa på det här sättet.
Deras konkurrenter behåller inte de här krediterna i böckerna utan säljer ut de här till investerare. Men då säger han liksom att vår lönsamhet är högre än vad de har. Då ställer man sig frågan varför då säljer man ut det här om då lönsamheten är högre. Så jag får inte riktigt ihop resonemanget där. Det finns mycket frågetecken kvar att bena i. De säljer ju krediter för 6,5 miljarder dollar. Får man inte lite en blast from the past från 2027, 2028 när man gjorde samma sak med bostadskrediter? Ja, och du kan vidga frågan lite grann och säga liksom att private credit-marknaden är under en ganska hård press och det är mycket frågetecken kring kvaliteten. Så det här gäller inte bara de här typerna av krediter. Det som skiljer sig åt nu jämfört med finanskrisen 07-08 det är ju ändå att transparensen är mycket bättre. Då bakar man ju in skräpkrediter med goda krediter och så räknar man att man då skulle i genomsnitt ha en ganska bra kredit och det visar sig bli precis tvärtom. Man gjorde en slags sallad och sen när tomaterna ruttnade så ruttnade hela salladen. Så att det är annorlunda nu den här gången men hela private credit-marknaden är ifrågasatt. Tycker du att det verkar som att Klarna har prissatt risken rätt? Och hur ska man prissätta risken rätt? Precis. Och det är just en av de viktigaste kärnkompetenserna för ett kreditmarknadsbolag som ju Klarna är. Det är att prissätta risk rätt. Och om du tar 2 exempel. Om du tänker bolån till exempel så är det en väldigt låg marginal. Och det är därför att en bank förlorar aldrig pengar på bolån. Det händer nästan, alltså det är mikroskopiska förluster. Och då kan du ha låg marginal. Medan om du har ett konsumentkreditlån, du lånar pengar till soffor eller resor eller vad det nu är. Då är marginalen mycket högre. Och då är kreditförlusterna högre också. Men du tjänar fortfarande pengar. Och det som Klarna inte lyckats visa, det är att man då prissätter sina produkter på ett sådant sätt så att de är lönsamma. Och det behöver man bevisa för marknaden. Och investerarna då? Hur långt tålamod tror du att de har med kreditförlusterna? Ja, om jag skulle översätta det här till en så att säga, vanlig traditionell bank då skulle de här nivåerna på kreditförluster orsaka panik. Skulle jag. Om exempelvis Handelsbanken eller Swedbank. Nu är det här ett annat typ av bolag. Och många väljer att se det som ett fintechbolag. Men den här nivån på kreditförlusterna är ohållbar. Tack Rodney för att du kom hit och tack till dig som har tittat. Vill du läsa mer om Klarnas tredje kvartal så kan du gå in på efn.se eller på vår app EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.